Sweden vill möta den kraftiga urbaniseringen och klimathotet genom att bygga 100 nya smarta städer. Självklart ska svensk teknikindustri bidra med innovativa och kreativa lösningar som också bidrar till en ren miljö. Därför har Teknikföretagen och Confederation of Indian Industries nu skrivit på ett samarbetsöverenskommelse som ska underlätta för svensk teknikexport.